corner now. Fortsätter där, tappar puck. Stenberg lämnar över till Hirikoski. Savolainen tillbaka till Stenberg som alltså gör sina sista matcher nu för Luleå med SSK innan karriären är över. Jo, när det handlar om respektive lag, vill du säga det? Hur respektive lag tänker inför den här finalmatchen? Ja, men Linköping vill ju såklart avgöra direkt. Man vill inte ha en femte avgörande match på bortaplan, kanske ett kokande Cup Norrbotten Arena. Så att här vill man ju gå in och spela det riktigt ödmjuka, bra spelet man hade nummer ett och två. Luleå däremot har ju kniven på strupen. De måste ju leverera direkt. Samtidigt så vet man, när man var ganska spretigt, offensivt, gick på allt, då öppnade man upp bakåt också. Så att man har blivit betydligt... I tredje matchen kunde vi se att de blev lite mer defensiva. De blev lite avvaktande faktiskt för att se vad Linköping gjorde. För att samla trupperna och gå offensivt framåt som en enhet. Nu tycker jag att man blev lite väl passiva faktiskt i det. Man måste hitta en, ett mellansteg där kanske. Balans. 4 minuter spelat, alltså 1-0 för Linköping när det kommer en avblåsning. Detta för offside. Och det är naturligtvis så att det sprider sig ett lugn, en harmoni också i gruppen. Med tanke på att det är Linköping som gör det första målet. Och det syns också på de vitklädda som har börjat mer koncentrerat och mer avslappnat. Ja, absolut. Och Sydney Morin är ju, om tappen är viktig så är Sydney Morin definitivt i samma kategori. De har ett par spelare de förlitar sig mycket på. Morin var ju fantastisk i förra matchen. Också den första... I Linköping som gjorde mål, gjorde viktiga 1-1 där för att hålla Linköping kvar i matchen. Så att hon har ju uppenbarligen visat att hon har en bra hög nivå för tillfället. Madeleine Östling har ni där. Huvudtränaren i Linköping som vi lärt känna nu under den här finalserien i år också. Och ju de här båda lagen som möttes i fjolårets final också. Savolainen provar skott där, såg hon inte mycket så på ett och ser alltjämt inte pucken förrän nu. Rambolt då, därefter till Tappani. Och det syns också direkt per omgående här att Linköping är reptilsnabba till att ställa om till anfallsposition när Luleås backar ligger långt upp i banan. Och det är någonting Linköping har pratat om, att när tillfället ges, då går vi. Ja, absolut måste man göra det. Det är klart att i en sån här match också så måste ju, med kniven på strupen som Luleå har, måste man ju vara lite mer offensiv ju längre matchen går. Och där har ju Linköping verkligen någonting att... Hela matchen egentligen, att ligga nära och ta chanserna när den ges. Bra gjort av Boman. Lade ner pucken där för styrning för Nieminen. Som jobbar hårt utan puck. Det är ju ett spel som hon kan förbättra lite mer. Men hon har varit bra, framförallt i offensiven med puck. Alltså Morseth, norskan, som alltid spelar med Tendenäs. Morseth, lagkapten i Linköping. Båda lagen ute efter sitt tredje SM-guld. Fint uppspel här till Osawa, som alltså är lagkapten i det i japanska landslaget. Andersen sätter sig själv i lite bekymmer. Stenberg lämnar över pucken till Melinda Olsson som åker brett mellan skridskorna. Och det kan bli farligt. Marchment får kanske med sig pucken. Skickar iväg den samma. Och så kan Linköping byta. Det är inga svårigheter när de lägger iväg pucken här. Utan det är ett enkelt spel som gäller. Kanske inte alltid så sevärt. Men det ser ut eller som hon bara chippar ut pucken där ur den egna försvarszonen. Det ska spelas enkelt i Linköping, det är tydligt. Ja, men jag tror man har pratat ganska mycket om det. Att inte försvåra saker, göra det väldigt enkelt. För Luleå, när de är i anfallszon och i Linköpings försvarszon så är de ju... Alltså, de är ju fantastiskt. Det är egentligen där de har sin kunskap offensivt. Sen har man haft problem faktiskt med defensiven just i det här SM-finalspelet. Marin. Ronja Savolainen. Jensen, danskan. Pernilla Winberg, som också hon är med i VM-truppen, 312 landskamper. Det är ett bra skottläge. Gran går långt ut. Det är målvakter som vi har sett i den här finalserien som har varit emellanåt väldigt aggressiva i sin spelstil, inte minst då Swampe.
precis som Nora Räty är.